Funktionen här beskriver temperaturen efter x minuter och det är en linjär modell för att visa då hur temperaturen steg i en bastu under 50 minuter. Vad betyder att f av 40 minus f av 30 är lika med 15? Ja, det är ju då mellan tiden 30 till 40 minuter efter det att man slog på bastun så steg temperaturen med 15 grader. Så vi kan skriva svar här. Från minut 30 till minut 40 steg temperaturen med 15 grader Celsius.